Ja, det är hit till vattnet och här har vi på ledarbanorna. Bana 4 hittar vi vitryssen Viktor Staselovic och på bana 5 den brasilianaren Nelson da Silva. Bana 3 har vi Södertäljes Björn Seliger och på bana 6 från Finland Kristoffer Fredriksson. Uppe mot Volvo här och vi får en seger till från Axel Pettersson från Jönköping som vinner på 26.05 för Viktor.